Hej, vi är på Öland. Och snart Karlskrona. Häng med. Alltså jag måste göra sås runt hela Mumindalen nu. De har lite fläskfärs i nötfärsen. Vilken är mest lik en burgare? Svar i kommentarerna. Vi är på väg mot Karlskrona, men vi blev lite hungriga på vägen och tog en avstickare till Öland. Så nu är vi i Mörbylånga och ska käka på Lilla Bistron. Häng med! Bra, vi har fått in våra burgare från Lilla Bistron här i Mörbylånga. Burgarna kostar ungefär 160 spänn, det ingår pommes. Jag tog en rosenfink. Det är en cheeseburgare med jalapenos, silverlök och majonnäs. Jag har en guldtrast med, vad heter det? Bearnaise eller på att säga. Dragonmajonnäs heter det, och bacon. Den luktar jättemycket dragon direkt från början, så spännande liksom. Ja. Så tyckte vi bara hugger i. Let's do it. Innan vi fick maten fick vi reda på att de har lite fläskfärs i nötfärsen, vilket var väldigt ovanligt. Men det smakar i alla fall saftigt. Vi är inte kategoriskt emot att testa. Nej, ställen. Det är vi ju inte. Samtidigt så är det ju precis som Tobbe säger, det är ganska ovanligt och det är lite lustigt att det inte framgår väldigt tydligt av menyer och sånt där liksom. Köttet har ju en schysst stekyta, men det saknar kanske det där saftiga som man får med bara nötkött. Måste jag säga. Det är lite knepigt det där. Baconet var jättegott, det var krispigt, lite salt, lite rökigt. Dragonmajon smakar verkligen jättemycket dragon. Så man får ju precis vad man på att säga förväntar sig. Men jag håller med om att jag vet, alltså köttet blev, det är ju inte torrt, men det blev ju kompakt på ett sätt som man kanske inte riktigt van vid. Sen behöver inte det bero på fläskköttet, det kan ju bero på något annat. Men... Och mycket smak från dragonen, men jag håller med, alltså köttet, det hade varit bättre om det hade varit helt nötkött. Goda pommes? Ja, pommesen ja. Alltså jag är nöjd. Jag tycker det var gott. Jättegott. Det var kul att vi tog en avstickare till Öland, tycker jag. Ja men verkligen. Det blir man glad av. Jag tror vi kommer återvända till Öland. Men tyvärr så hinner vi inte testa fler ställen idag. Det finns ett ställe som heter Ebba by the Sea som ligger lite norrut. Och sen finns ett annat ställe som heter Kalk som ligger ännu mer norrut. Och skulle vi besöka Kalk så skulle det ta ungefär 3 timmar till på dag. Och Ebba by the Sea har bara öppet på sommaren. Så vi får återkomma till Öland på sommaren. Så drar vi vidare till Karlskrona nu. Ja men precis. Tack för den här gången. Vi syns på nästa ställe. Nej, jag vet inte. Välkomna till Karlskrona. Vi är på pizzabutiken som är kanske det bästa namnet på en hamburgerrestaurang. Alltså jag måste säga att jag är lite trollbunden av just det. Ja. Jag håller med. Jag tycker det är roligt. De har funnits här sedan 2004. Vi har fått jättemånga tips om dem. Det var någon lokaltidning som skrev om dem. Exakt. Karlskrona Läns Tidning hade en omröstning efter våran 2023 års vår senaste lista. Då hade de en egen omröstning bland sina läsare om vad de tyckte var Blekinges bästa burgare och de här krossade motståndet. Ja. Jag tar tillbaka att jag sa lokaltidning, det lät jättedrygt. Precis. Men de har kört Smashburger nu ungefär 3 år och som sagt de är lokala patrioter, lokala hjältar. Det här ser riktigt bra ut. Det ser superbra ut. Jag har en chipotle-burgare. Och jag har en klassisk cheeseburgare. Ja. Så måste man göra. Alltså jag vill äta.
That's it. Jättebra smak på köttet. Deras pickle har en syrlig och tydlig dillsmak. Bra flasksmaker med lite hetta och sånt som kommer igenom. Jag vet inte om du sa skyddskraft på köttet, jag misstänker det. Men liksom jättebra texturer, tydliga smaker. Det är ett tjockt lager med pickles, det är ett tjockt lager med lök. Det är liksom rejält med allting. Brödet är varmt, snyggt rostat med liksom nästan lite överkant så att det blir verkligen krispigt. Det är riktigt bra. Jättebra kombinerat. Jag är ett stort fan av det här. Schyssta pommes, bra dipp som ingick på lunchen. Bra pris. Nej, jättebra start på dagen tycker jag. Och jättebra inledning på Karlskrona. Vi ska in till centrala Karlskrona för vi är i Marieberg just nu. Och där finns det några fler lokala favoriter. Ses där. Let's go! Det är ju ett år sedan de luktade här. Glöm allt du vet om vraket. Vi tror att det går sin egen väg och vågar göra annorlunda. Därför kommer vi nu påbörja en upptäcktsfärd som gör det möjligt för dig att prova något nytt varje vecka. Menyn framme kommer bestå av 2 helt olika rätter. Ibland fisk, ibland kyckling, ibland kött, ibland vegetariskt. Det kommer finnas udda alkoholfria drycker som vi byter ut regelbundet. Vi kommer byta hela menyn minst en gång var 7:e dag. Vi är övertygade om att det kommer dyka upp ett och annat du aldrig ätit förut. Ett år sedan? 30... Ja, första, eller 11 Fast de la upp, inlägget är uppe 30 oktober men de har skrivit 01/11/2023 på bilden. Ja, 23 i år. Ja men, ja, men första november. Förlåt, jag har varit för mycket i USA. Det är, ska vi kolla vad de har på menyn på hemsidan istället för att kolla här. Beställ här. Platsen är stängd. Potatis och purjolökssoppa eller ungersk gulasch. Vilken är mest lik en burgare? Svar i kommentarerna. Alltid redo. Alltid pommes först. Ja, alltid pommes först. Karlskrona. Alltså, det är kanske den största anledningen till att vi faktiskt har åkt till just Karlskrona. Det är för att besöka biobaren. För att fått mejl om det här stället i 8 år faktiskt. Helt sjukt. Mail, alltså det är typ så här 60-70 mejl. Nej, men det är lite skämmigt att vi inte har kommit hit tidigare. Men som vi alltid säger, nästa gång vi är i en stad så tar vi den början när det är så populära. Så nu är vi ju äntligen här. Det är första gången i Karlskrona och nu är vi här. Jag har en cheeseburgare, superklassisk som den är. Du var inte superklassisk. Jag har inte en superklassisk. Jag kommer... Chorizo någonting heter den i alla fall. 3 sorter, triple cheese and chorizo. 3 sorters ost, lök, pickles. Jag tror att det... Jo, men där är en tomatskiva. Och liksom kronan på verket är ju då en majonnäs med chorizo i sig. Jag sticker mig själv på pinnen här. Så att jag tänkte... den når rakt igenom till tån. Jag måste säga att jag är lite besviken över att jag har en osmält ostskiva här och ett kallt bröd. Ja, jag reagerade också på det när jag lyfte den. Och stekytan ser, den är bara på ena halvan. Men vi hugger väl in. Ja.
Det är gott, men det är lite salt. Nu vet jag vad det är. Det är pickelsen. Det är superpicklade. Jättevinäger, ja. Så mycket att det nästan svider liksom. Jag saknar balansen i den här. Jag tycker att den är ganska god. Men det är många saker som jag stör mig på. Ja, men jag håller med, för att när jag smakar chorizo-majon för sig så smakar den lite trevlig, lite hetta, det finns någonting. Och så fort jag tar en tugga i början, jag känner syra direkt. Så att det är nog... Har du också pickles? Jag har också pickles, så att det är nog samma problem på båda där. Min har så väldigt mycket saker på sig så att när man biter och håller emot så trycker man ut all sås, pickles glider, lök glider, tomaten glider. Det är lite svårt att äta. Glidburgare. En glidburgare. En slider. Ska vi bara byta för att känna lite... Det här är en ganska dyr burgare. Det är, jag tror det kostar över 200 spänn. Man får pommes till, men det är ändå så här, det är över 200 spänn. Och just den här 120 gramman är alltid i något gränsläge till är det för lite kött eller för mycket kött att dubbla eller ha som singel. Att det är alltid lite olika, så att den är verkligen... Den kanske hade varit bättre som singel, men jag vet inte. Den är ganska maffig nu som dubbel, det är den ju liksom. Men det är ganska bra ratios ändå. Alltså, jag är inte helt såld på det här, tyvärr. Och jag är så här, det är ju en helt okej burgare om man vill hänga i den här biobaren. Det är jättetrevligt, jag gillar inredningen, jag gillar viben, jag gillar personalen. Ska man i anslutning till bion så är det ju liksom en okej burgare. Men det finns ju fler bara ett stenkast härifrån också. Så att vi har inte hunnit kolla hela konkurrensen ännu, men det ska vi ju strax göra. För verkligen ett stenkast på andra sidan gatan så ligger Bourbon. Och det är dit vi ska nu för dagens sista burgare. Ses där. Nice, vi har inga servetter, det här kan bara bli bra. Då är vi på Bourbon. Ja, och vi har fått tips om det här stället sen sent 2017, så ungefär 6 år har ni sagt snälla kom hit. Ja. Och vi är äntligen här. Ja. Jag har en Jimi Hendrix. Det är 200 gram kött på båda våra burgare, så vi tog singlar. Så det är bacon och ost på min. Sen är det ju tydligen sallad och lite sånt på. Men det stod inte på menyn. Jag tog en lite spexig burgare, jag tog en Kurt Cobain. Det är med vitlöksstek, skogssvamp och en lingonkompott. Så den påminner lite om Skogen, en samarbetsburgare som vi gjorde för en massa år sedan åt en större restaurangkedja. Det hade just lingon och lite saker på den. Det är stand-up och det är jättemycket gäster här och sådär. Så att vi tar ut kniven, för det är Knife of Doom här. Det är stora konstiga skapelser. Förlåt. Brödet är ju markant större än köttpucken och redan där har jag lite agg mot. Men brödet känns dessutom väldigt mycket som en klassisk smörgåsfralla liksom. det här kan bara bli bra, Marcus. Yes. Vi fick inga servetter. Du har en inbyggd servett, Marcus. Använd den. Använd en servett. Jag är mest road över att du fortfarande inte har sagt att det räcker sås ur alla hål. För det räcker verkligen sås ur alla hål. Det läcker sås ur både toppen och bottenhålet. Det är fina håla i min. Köttet var rätt bra faktiskt. Bra textur, lite så här löst eller fluffigt eller vad vi kallar det för. Det är lite saftigt och sådär. Men jag stör mig på att det är så fruktansvärt mycket sås överallt. Jag tror jag har sås i pannan liksom. Alltså det här brödet funkar inte. Det är en frukost för alla och det är katastrof egentligen. Jag har liksom tagit en ganska stor tugga, men jag har bara nuddat köttet, ser jag nu. Just det. Alltså jag måste ju ha sås runt hela Mumindalen nu. Just, jag har inte fått vårt vatten eller? Nej. Tack. Så här skulle jag ändå säga att det smakar ändå ganska gott. Det är ganska milda smaker som jag ändå liksom förvånas över. Och köttet är väldigt mört och fint. Men jag är också besviken på att använda ett sånt här bröd idag.
att det är så här vattnigt med såsen är också en så här jättestor miss. Från början är det inte stekhet. Så att... Nej. Nej, det känns som en lite konstig burgare som är... Oj, kom med vattnet, tack. Jag har ju inte testat dina pommes ännu, men jag har testat mina bourbon pommes som då är att de liksom kör rundlar istället. Men de här är faktiskt trevliga. Jag önskar att de var mer friterade så att de var ännu lite mer krispiga, men de smakar gott. Pommesen är lite gränsfall underfriterade. Ja, det är en violshake. Jag måste bara... Den är trevlig, den är ganska mild i smaken. Jag hade önskat lite mer liksom. Jag gillar ju ändå viol. Ja. Jag tuggar mig in lite på min Kurt Cobain. Jag hade hoppats på att bli lite mindblown. Ursäkta internet. Men liksom det smakar lite av svampen, men jag känner liksom inte så mycket. Det var ju det för den här resan där vi tog en liten avstickare till Öland och sen spenderade resten av dagen i Karlskrona. Det har varit en trevlig resa, det har varit roligt för nu har vi äntligen prickat av ändå 2 stycken som ni... Gud vad ni har tipsat om dem! Ja, och det här är ett slags bevis på att när ni tjatar så kommer vi. Så fortsätt tjata om era favoritställen, kommentera, likea, subscriba, så syns vi snart igen.